Sådär, hej och välkomna till projektgenomgången som vi lovade. Ja, precis. Projekt och rapportgenomgång. Det är absolut två delar här. Men... Vi har ju ändrat om projektet lite i år och har ett sprillans nytt dokument producerat på Kusshemsidan. Det kan ju såklart förekomma lite saker som kanske behöver förklaras ytterligare eller så. Men vi får väl ha en liten iterativ process tillsammans med er under tiden. Men det ska finnas ute på Kusshemsidan nu i alla fall. Så vi tänkte väl gå igenom lite projektet, vad vi har tänkt och sådär. Ja, den första delen är ju egentligen den här rapporten som ska produceras. Men för att förstå den lite bättre tänkte vi börja förklara hur vi tänker oss uppgiften. Och sen går vi in på detaljerna kring rapporten som ska göras individuellt medan projektet är i grupp. Ja. Så vi tittar på helheten först och sen kommer vi som sagt till rapporten. Och det är ju egentligen den första delen man gör själv först. Så det är ju egentligen det ni ska börja med. Men för att kunna skriva den behöver man väl ha helheten klar för sig. Ja, det underlättar om ett annat. Så vad är det de ska göra i den här kursen nu då? Ja, alltså tanken är att ni ska hitta, det kommer ni göra i den första delen, ni ska hitta en open source webbapplikation. Och denna ska vi sedan bygga en, ni ska bygga en delivery pipeline för, eller deployment pipeline för. Så att vi alltså vill hitta någon färdig applikation. Vi har väl inga direkta krav på komplexitet och sådär. Det får ni väl tänka efter lite själv. Det ska ju inte vara något som inte är tillräckligt komplext. Liksom en liten... Nej, tanken är ju att ni sen ska kunna... Alltså den här ska kunna jobba sina iterationer med, ni ska göra några förändringar. Så att ni kan få se hur det är att jobba också med en applikation tillsammans med flera stycken andra i team. Och de problem man kan stöta på där. Och det är ju väldigt nyttigt att kanske ta ett litet större där många har varit inblandade. Och framförallt så är väl ett tips att det finns tester till det. Det är nästan ett krav. Ja, jag skulle ju tycka det. Annars får ni ju sitta och skriva egna testsviter och så. För det där kommer ju vara någonting som vi vill ha in i workflowen, i pipelinen så att säga. Att automatisk testning ska ske. Ja, precis. Så att när ni har den här applikationen då som ni tycker, ni kommer sen inom gruppen bestämma vilken. Ni kommer få ta fram förslag på era rapporter. Men det kommer vi till lite senare. Kommer ni välja en och jobba fram en delivery pipeline för det här? Ja, eller helt enkelt en service delivery platform kan vi säga. För helheten då, och där ingår ju kanske då en pipeline som en, den stora delen hur flödet fungerar och hur vi kan jobba. Continuous delivery. Helt enkelt. Så det är ju den, det är ju liksom mycket vad uppgiften går ut på. Sen så, och det handlar väl dels om att sätta upp den här då. Vad har vi för tekniker där? Och det är ju lite sånt rapporten också kommer in och ska undersöka då med CI-servrar och sådana saker. Men sen så vill vi väl också se själva arbetandet med det. Att ni också tar inte bara rollen att bygga ihop den här utan även rollen som utvecklare. Att faktiskt jobba med den, bestämma hur ni ska jobba med versionshantering. Ska man ha feature branching, bla bla bla, sådana saker. Och faktiskt då använda den här pipelinen ni har. Och helst också då, ja det är ju bra om man sätter den perfekt från början. Ja, men förmodligen så finns det ju ett möjlighet att liksom, ja men vi får upp en första version och vi jobbar vidare med och gör en iterativ process för att bygga den och i slutändan ha en så optimerad pipeline som vi vill komma på saker. Att det här skulle vi kunna göra på ett bättre sätt under resans gång så att säga. Och för att det ska få den här continuous improvements, tänk alltså att den kommer behöva jobbas med, så behöver vi ju, tanken är nog inte att ni ska, den här pipelinen inte, den ska inte vara färdig liksom efter jul, utan den ska nog vara hyfsat klar tidigare än så. Alltså så att kan en börja första jobba med enkel den. Version så att säga, en första linje eller vad ska vi säga. Stöter på de här problemen och inser, oj vi behöver ett steg till här, eller vad det nu kan vara. Eller väljer, det här gör vi manuellt här nu för att liksom komma vidare i kedjan så länge, och sen så utifrån det liksom, helt enkelt anamma det här continuous improvement konceptet. För i slutet på kursen, någon gång efter jul och nyår, så kommer ni som grupp att få testa en annan grupps workflow. Inte kanske titta på hela pipelinen och allt det där, men titta på det som utvecklare. Ni kommer dit och ska komma igång och göra förändringar i den här kodbasen och få ut det till produktion.
Så att där ska ni då också skriva någon form av dokumentation kring hur gör man det här som en ny utvecklare i projektet. Hur kommer jag igång och kan göra commits och att det går igenom pipelinen och så vidare. Och kommer vidare. Så ni ska även utvärdera lite en annan grupps. Och på så sätt kommer ni också inse att ni behöver göra en del i er. För att den ska vara så enkel och smidig som möjligt att komma ja, och jobba och framförallt med. Kunna dokumentera så att man kan sätta in en ny utvecklare i flödet lätt och faktiskt då pusha till produktion i slutändan på ett ganska enkelt sätt. Sen kommer det kanske finnas ett steg att vi, även om vi skriver vår förändring och sen kör git push, att vi kanske går igenom flödena men vi kanske ändå har något manuellt steg. Ja. Vi kommer ut till produktion. Men... Det är ju hur ni väljer att lägga upp det och motivera. Varför ni gör det? Vad har ni då för hjälpmedel då i projektet? Vi kommer tillhandahålla vissa system och verktyg för er. Dels så kommer vi ha ett GitHub-repository för gruppen. Det kommer vi ha mycket utifrån. Vi kommer ju ha en organisation till kursen. Mm. Och det är ju vårt sätt att få in material som vi examinerar och kan... Som vi egentligen ska då arkivera. Mm. Så vi behöver ha det. Även om ni kanske jobbar i privata repositorier. Eller har, jag kan tänka mig om man använder GitLab till exempel. Så kanske man använder de repositorierna. Och det är ju ni fria att göra så länge ni i alla fall lägger de examinerande artefakterna. Om vi säger så i vårt GitHub. Så vi kommer åt dem där på ett enkelt sätt. Och vill ni så kan ni använda GitHub som ni gjorde i förra kursen. För planering och absolut. Den här delen. Och det där tror jag att ni är så hemma i nu. Så. Ja, absolut. Så vi kommer även tillhandahålla då för produktionssättningen av det här. Det ska ju vara en webbapplikation som ska ju driftas någonstans. Och för att inte ni ska lägga för mycket tid på det som ni gjorde i förra kursen och sätta upp hela miljöer för det här, så kommer vi tillhandahålla ett Kubernetes-kluster där ni då kan driftsätta era containrar, alltså applikationen. Det kommer till det även finnas ett image registry, alltså där man kan lägga images. Docker-images. På Docker Hub får man ju bara ha en privat. Det kan vara så att det redan finns i CI-lösning. GitLab vet jag har en egen sån där, eller man kan sätta upp i alla fall. Men vill ni använda vår så är men det kanske kan vara så att man vill använda båda. Man vill ha i staging fram till den miljön så vill man ha där och sådär. Det får man ju liksom fundera lite kring. Och vad det gäller Kubernetes så har väl inte de här studenterna jobbat så mycket med det. Så jag kommer lite videoinspelningar på det, hur man kommer igång och jobbar med det. Kanske inte hur man sätter upp själva Kubernetes-klustret, utan mer fokus på hur man faktiskt använder ett sådant. Hur man deployar containrar helt enkelt. Yep. Och därför, hur har vi sagt nu, det kommer ju ligga, klustret kommer ju vara på OpenStack. Ja, jag kommer nog sätta upp det så att ni kommer få i CS Cloud så kommer ni få ett privat projekt. Där ni kommer säkert sitta och jobba parallellt och vill inte vara inne på samma. Och ett för gruppen där den slutgiltiga pipelinen och sådär ska ligga sig i server och så vidare. Och då kommer ni säkert få ett eget Kubernetes-kluster också. Per person om ni vill för testa. Ja, precis. Jag kan tänka mig att det kan vara kul att leka lite själv också och testa på. I och med att ni inte har hållit på så mycket med Kubernetes. Vi körde det i förra kursen, för ett DV032 har studenten använt. I det här året. Ja. Ni har inte gjort det innan. Men, så det har ni. Och sen har ni ju då i CS Cloud möjlighet att sätta upp andra servrar som ni behöver för er miljö. Om ni vill, ja. Ja, men en CS-server behöver de ju. Jo, såklart. Och lite annat. Det är väl i grunden uppgiften. Sen kommer vi ju ha möten som vi gjorde i förra kursen. Ett varje vecka och här lägger vi fokuset på mer liksom hur det går i projektet, alltså att vi ser att ni kommer framåt i den takten som man behöver vara. Precis, så är det frågetecken kring uppgiften eller så tar man dem där och det är ju som vi hade förra gången. Och det här är ju när vi har gått in i gruppfasen i själva projektdelen. Så där kommer vi skriva lite mer vad vi tänker oss. Nu har vi bara skrivit för två stycken möten. Men det här är ju några veckor framåt. Examinationen av det här kommer bestå av fyra olika delar. Vi har som vanligt en muntlig individuell examination. Som då precis som vanligt handlar om teorin i kursen mer.
Och där kommer ni inte presentera er lösningen och sådär, utan det är ju teorin som vi gjorde i förra kursen. Yep. Sen så har vi, på något sätt ska ni redovisa vad ni gjort i projektet. Mm. De artefakterna som behövs för att kunna titta på er lösning ska finnas då i GitHub-repositoriet. Mm. Tillsammans med någon form av rapport där man liksom visar på hur man har löst de olika, vilka val man har gjort. Ja. Motiveringen kanske, kring det. Om man har stött på problem på vägen, hur löste man dem och sådär. Och om man inte har löst problem och hur man har försökt lösa dem, det är ju liksom lärandet som är viktigt och det ska ju in i den här rapporten. Och sen har vi en individuell rapport, den är lite mer spesad här nere sen. Nu vet jag inte vad du är. Jo jag är här. Men den är individuell och den skickas till kursmailen. Ja. Så den är ju bara vi, det är ju bara kursledningen som läser. Studenten och vi som så att säga. Och det handlar ju lite om att tala om vad man själv har gjort. Och en tidsrapport som ni naturligtvis har, precis som i förra. Mm. Och en liten reflektion över, alltså, har du lärt dig, hur känner du det har funkat, sånt där som bara vi kan se då. Mm. Och sen så har ni ju en ytterligare reflektion på den andra gruppens, inte pipeline återigen då, utan själva utvecklingsflödet. Ja. Hur det är som utvecklare att jobba med deras lösning liksom. Mm. Så det är väl de fyra delarna. Och sen är det ATF och vi har lite definitioner på de olika betygsstegen där. Så det här är ju projektdelen eller grupp. Jobbet om vi säger så. Och det här ligger ju till grunden för den individuella rapport som man ska egentligen börja kursen med här nu. Så vi ska väl gå igenom den. Den består egentligen av olika delar. Mm. Den första delen, alltså den där vill vi att man liksom ska sätta det, vad man kan kalla det teoretiska ramverket på plats. Mm. Gå igenom de första föreläsningarna, få begreppen och utifrån dem försöka förklara olika definitioner som finns och egentligen, dels utifrån projektet som ni känner till, vad kommer man liksom, kommer man jobba continuous integration, vad är det och liksom hur är det knutet till det? Och då är det ju de tre första föreläsningarna vi tänker, en av dem är ju inte publicerad än, det ska det ju vara continuous integration, det ska ju vara med där också. Ja. Så alltså det blir som en introduktion av problemområdet om vi säger så, och försöka få ihop det utifrån de här termerna som tas upp och den teorin som finns. Nästa del är mer en undersökning av sådana här CI-servrar. Nu har vi sagt så här att en måste vara GitLab. Och sen så får man ändå välja ett par andra att kolla på. Det finns ju rätt många. Att kunna jämföra lite vad har de för olika funktionalitet. Vilka möjligheter har de att bygga sådana här pipelines. Hur ser det jobbet ut så att säga. För CI är ju bara en del av CI handlar ju mycket egentligen om att mercha kod och sådana saker. Men där kanske man inte naturligt har det här med att komma vidare till produktionsdelen. Nej. Och det här. Men många CI-servare har ju börjat implementera sån funktionalitet. Det finns lite att undersöka där. Licenserna på dem är ju vettigt att ha. Ni tänk på när ni gör ett val. Om man då ska välja en CI-server och i den här så behöver man ju kanske inte ta någon som kostar massa pengar då. Och som är, utan man kanske bör inrikta sig på någon som faktiskt har en vettig licens för ändamålet här. Många av de här har ju gratisversioner, men sen att man kan få extra funktionalitet eller support om man betalar. Men oftast klarar man sig med gratisvarianten för det här, ett sånt här projekt. Mm. Många av dem i alla fall. Hur hanterar man artefakter? Finns det artifact repositories? Mm. Hur hanteras notifieringar? Alltså, lite in sådär. Vi har skrivit lite punkt där också. Ja. Alltså, jag tror att ni är mogna för att själv avgöra det. Nu är ju det här en del i rapporten. När vi tittade på Configuration Management Tool så handlade det ju bara om den här delen. Yep. Så det kanske blev lite större. Där hade man kodexempel och man sådär. Ni får ju försöka anpassa det efter den tid ni har. Ni har ju de här två veckorna. Ja. Lite mer än två veckor, men Så ni lägger det på rätt nivå där. Nu har ju inte vi skrivit liksom att det ska vara si eller så många ord, utan vi tror att ni är tillräckligt
medvetna om vad som är rimligt i det här och vad man behöver liksom veta för att visa en intressant skrivelse om det här. Ja. Tredje delen, då gäller det ju det här open source-projektet, att hitta det. Man får ge sig lägga lite krut på utifrån det man har tittat på innan här och med kunskapen om projektet. Alltså man kan ju välja ett som man tycker det här verkar jättekul, men det kommer vara mycket jobb att få in det här i projektet. Man kanske behöver lägga mycket handpåläggning och då kanske det inte är så bra, för att vi vill ju att tiden ska läggas på rätt saker. Fokus på rätt saker i projektet. Så att man får även nog titta en del på när man letar efter. Eller så kanske man sitter och jobbar med något och vet att det passar där. Så det beror ju lite på. Men alltså, där är ju, tipset är ju liksom GitHub och ge sig ut där. Försöka hitta. Och vi har väl gett lite tips då. Vi pratade om testsuite. Kan ju vara vettigt såklart. Hur ska vi kunna... möjligheten att förändra kod. Hur lätt kommer det vara för oss att gå in i det här? Alltså, vi kanske inte ska välja ett skumt språk om vi inte behärskar det. Så vi måste liksom förstå plattformen och arkitekturen eller några sådana. Utan det kanske är någonting som vi är lite mer trygga i, kan ju vara vettigt. Hur ska vi produktionssätta det? Vi kommer ju jobba med containrar. Hur ska vi liksom få den tekniken att funka? Kommer det vara ett problem? Det kommer det ju aldrig riktigt vara, men det kan ju vara olika svårt ibland. Vad behöver vi för ytterligare komponenter kanske för att få det, databaser och sådana saker. Så det är viktigt, alltså även om vi säger att ni ska produktionssätta det här och det ska köras i produktion, så ska ju inte fokuset ligga här på att göra en produktionsmiljö som är så skalbar och duplicering. Nej, och du ska inte ha backup och alla de här bitarna. Så du behöver inte ha tänka på redundans och sådana saker. Nej. Utan gör det så enkelt som möjligt. Fokusera på, men ni kommer ju säkerligen behöva någon databas eller något. Men fokusera inte på backup och sådana saker där. Utan inte i första delen i alla fall. Utan fokusen är ju på arbetssättet och den här delivery-plattformen. Sen är det ju inte, det är ju inte, alltså har du ett personligt intresse av något så välj något som verkar liksom kul, absolut. Absolut, det underlättar ju väldigt mycket. Sen kommer det ju vara så här att ni gör ju det här individuellt, så när ni blir ihoptussade i en grupp så kommer ni ju få samsas om ett projekt att välja. Så det kan man ju vara beredd på då, att man ska motivera. När ni lämnar in den här rapporten så kommer ni få skicka den till alla i gruppen, så att ni liksom kommer på samma, vet vad den andra gillar och vet, så att ni har någonting att diskutera. För det är väl egentligen det här fram till det första mötet vi har sen i gruppen, att man har diskuterat igenom det här, alltså samsats som en CI-server vi ska använda, ett open source-projekt och sådana saker som vi kan jobba vidare med. Och det kan ju bli intressant. Ja, och det kan ju vara så att ni är oense i gruppen och då får ju jag och John kanske... Ja, kan man inte lösa det får vi väl hitta någon lösning på något sätt. Men det brukar inte vara ett problem i slutändan. Jag tror inte heller det. Så jag skadar väl inte kanske att redan här, nu vet jag inte om vi har skrivit någon punkt om det, att fundera på, kan du identifiera redan från början här några saker som du skulle vilja förändra i den här, som man kan ta sen? Det kanske ni kommer till lite senare i gruppen, men det skulle jag, men det visst, det kommer ju, alltså det kan ju vara vettigt, och ni vet ju vad ni ska göra och ha den tanken hela tiden, absolut. Och också vad det kan vara för eventuella risker, att man funderar lite med det. Hoppar vi vidare till nästa del, så i den här rapporten så skulle vi också vilja se vi har skrivit en draft, alltså en tidig första version, hur ni kan tänka er hur en pipeline kan se ut. Vad har vi för olika steg, vad görs i dem, har vi gateways? Tänk inte för mycket eller lägg för mycket tid, utan en första grund, så att ni i gruppen sen har någonting att diskutera. Att här bör vi skapa containrar som hamnar där och liksom sånt där. Och överkomplicera inte det här, utan fundera på den produkten som ni väljer här. Och vad behövs för att vi ska kunna fortsätta ha kontinuerlig utveckling av det här. Och få det att funka i en grupp av eller team av utvecklare. Och här blir det ju en pappersprodukt, så att säga. Jag tänker mig en bild med lite förklaring till. Ja.
Och det kommer ni väl sen se att ni har säkert lite andra och kan se, lära av varandra och ta, ja men det där var ju en bra idé. Mm. Och börja jobba vidare med er grupppipeline sen så att säga. Part 5 har vi skrivit, den är väl, alltså det är bara en liten summering av, alltså du har undersökt CI-servrar, du har hittat en applikation, alltså motivering av dina val du gör så att man tydligt kan se, jag föreslår produkt A och projekt B därför att, och, eller ja, så att man tydligt kan se vad det är ni förespråkar i, så det blir en liten enkel summering där i slutet. Som sagt, den här när ni ska skicka in den ska skickas dels till kursmailen såklart, till oss. Men sen också till era gruppmedlemmar. Och vi har väl inte, vi har tänkt att dela upp grupperna, vi kör inte samma grupper som i förra kursen. Utan vi vill dela upp igen och de kommer vi väl publicera i god tid innan. Vi har inte gjort det riktigt än, men, innan ni ska skicka så ni vet. Precis. Sen såg jag att deadlinen där är felaktig. Ja, den har vi inte ändrat. Ja, just det, det gör vi. Ja, då scrollar jag ut den och så tittar vi, har du datumet? Jag tror att det var 26, så att, nu kan du uppdatera den sidan. Ja, då ska vi titta på vad vi har för deadline i den här. Jag tror du att du uppdaterade? Var det det? Är det nytt datum då? Där är vi nu. 26.11. Ja. Ja, då stämmer det. Det var tur att det stämde redan från början. Nej, det gjorde det inte. Men så 27. Hur som haver, så här är det tänkt. Och som sagt, nu har vi skrivit de här precis innan vi gick hit. Ja, precis. Och jag har redan kommit på en sak. Ja, men det kan ju också vara lite, vad menar ni med det där? Ni är en liten grupp, vi är transparenta. Ja. Är saker någonting som behöver eller förklaras mer så tar vi det på mötena. Eller i Slack. Ja. Alltså, som sagt, nu är ni en ganska liten klass, en liten grupp, så vi kan vara väldigt transparenta och bolla. Och sen så om vi gör någon ändring eller förtydligare, då drar vi ut ett Slack-meddelande att vi har uppdaterat den här och den här saken. För det är lite continuous improvement för oss också när man gör nya uppgifter som har väldigt mycket. Det här blev ganska stor förändring på uppgiften än förra året, så därför då kan det bli så. Men jag tycker att det är en kan bli jätteintressant att se. Ja, jag tror ni kommer komma längre och komma i ett mer verkligt scenario, absolut. Ni ska också, som inte står här nu, som jag inte, i uppgiften sen fundera lite på hur ska vi hantera förändringen när vi kommer till produktionen. Alltså vilka olika sätt har vi att rulla över till en ny version av vår lösning. Det är ett av kursmålen, så därför måste vi få in det i uppgiften. Det står det inte nu, kommer jag på under tiden vi sitter här. Men på något sätt, så det finns olika tekniker för det där. De behöver kanske inte vara implementerade, men på något sätt ska ni fundera på hur ska vi göra för att göra förändringar i produktionen. Så smidigt som möjligt. Ja, den får vara lite gråmarkerad så länge då tills dess, men... Men alltså jag tror att ni har fått första grunden att ni kan börja med rapportgrejen och fundera lite kring det. Vilket ni egentligen redan bör ha gjort, men i och med att ni har tittat på de första föreläsningarna. Så är det. Yes. Frågor som sagt, det är bara att höra av sig på Slack. Jajamän. Så tar vi det där. Ska vi säga något om när ni får respons på förra kursen? Det kommer under nästa vecka. Ja, det är vårt mål. Mm. Denna veckan blir svårt. Under nästa vecka ska vi sätta oss med båda våra kurser och försöka beta av det. Så håll ut tills dess. Jajamän. Med det så har vi inte så mycket annat än att önska en trevlig helg. Ja. Och det ska bli kul. Det, här. Det ska det. Det hoppas jag att ni också tycker. Att det blir lite slutklämmen på, på i alla fall det här driftspåret. Eller vad vi ska kalla det. Jättebra. Säger vi så. Tack och hej.